För bara några månader sedan släppte vi en alldeles ny singel som heter Hammarslag. Jag vet inte om ni har lyssnat in er eller inte, det var hemuppgiften. Det var hemläxan till den här lilla redovisningen vi ska hålla nu. Här kommer nämligen ett hjärta som bankar hårt av Hammarslag.